Framför oss har vi nu Malmös slott. Det här har haft många olika syften och från början var detta en dansk myntfabrik förut. Men vi hade en gång i tiden en kung på 1500-talet som hette Erik av Pomerania. Och Erik av Pomerania, han kände sig hotad. Han ville bygga ett försvar för vi hade mycket pirater här uppe i sundet som är rövare. Så om ni tar en titt här nu så är det rätt intressant. Ni ser, på den här sidan är stenarna runda. Men på den här sidan är de kantiga. Det här är konstgjort. Så här är den gamla havslinjen. Så det var här piraterna kom och kunde vårda borgen. Så Erik av Pomerania, han byggde ut ett försvar och använde som ett försvar den här borgen. Men lite ironiskt då med Erik av Pomerania, han var ingen populär kung. Så efter ett tag så blev han ju fråntagen tronen. Och när han inte fick vara kung längre, då blev han istället piratkung. Då gick han ut och rövade han själv. Framför oss har vi nu en man med hovrätt som kallas för Flyram. Ser ut som en fisk. Så om man flyger ovanför den ser det ut som en fisk. Och sen har du den här fasaden som ser lite fiskliknande ut. Lite fjäll så. Sen på andra sidan kanalen så har vi den gamla hovrätten. Ungefär 100 år däremellan. Men något jag tycker är häftigt, det är de här träden. De här träden som står utanför nya hovrätten här. Är det någon som har dåliga gröna fingrar som inte lyckas bra med sina växter hemma så kan jag rekommendera det här trädet. För det här är en ginkgo biloba och det här trädet stod bara 2 kilometer från när amerikanerna bombade Japan där. Och de överlevde. Så sänker ni det trädet då vill nog amerikanerna veta vad ni gör. Men det här är ett coolt träd för det kan man också göra allkärlsmedicin av. Så man kan tros kunna tugga lite på de här och få bättre koncentrationsförmåga. Men när det ringer giftcentralen så säg inte att det var jag som sa det. Då ska vi snart åka in i de vackra parkerna, 2 av de vackra parkerna i Malmö här. Men vi har ju som ni ser en väldigt trång passage framför oss. Så skulle vilja be samtliga passagerare att flytta in mot mitten så vi kommer igenom här. Ja, tack så mycket. Vi har 2 parker här. Vi har Slottsträdgården som växer ihop med Slottsparken till höger. Och sen har vi Kungsparken på vår vänstra sida. Döpt efter vår kung här i Malmö. Zlatan Ibrahimovic. Nej, han skulle nog inte få en pinne nu efter han har bytt lag. Skulle komma ner och inviga parken. Men Oscar den andra, han var lite fin i kanten. Han ville inte ta sig hela vägen ner till Malmö och klippa vatten inte. Så man fick muta han lite. Ja, okej Oscar, om du kommer ner och inviger parken, då döper vi parken efter dig. Så den hette från början Oscar den andres park. Men man tyckte inte Oscar den andra var så rolig. Så när han åkte tillbaka till Stockholm så döpte man bara om den till Kungsparken. Vi har gondol i Malmö, lilla Venedig.
till vänster så har vi ett av de fyra kasinorna i Malmö. Vi har ju monopol på spel i Sverige, så vi har bara fyra kasinor. De heter alla kasinor på Cosmopol. Det var ett i Malmö, ett i Göteborg, ett i Stockholm och ett i Sundsvall. Det som är fint med det här är ju att om man förlorar pengarna så kommer de tillbaks till skattebetalarna. Och mycket av de pengarna som förloras går in i att hjälpa folk med spelmissbruk. Här har vi en ny liten stad till Ankarna. Är det Ankeborg? Här uppe till höger bakom träden så har vi vårt vackra stadsbibliotek. Det är faktiskt så vackert så att det blivit utnämnt till det 12:e vackraste biblioteket i världen. Och det här är det första biblioteket i världen där man kan låna tv-spel. Och framför den så har vi en historisk plats. Det är enda platsen som Sverige blev bombade på under andra världskriget. Det var en brittisk pilot som skulle till Polen, men han navigerade snett och släppte bomben här och tog jättebra. Även fast det känns som vi fortfarande är i parkerna så har vi faktiskt lämnat parken. Nu har vi den gamla kyrkogården här till vänster. Och den här kyrkogården, den ville man riva på 70-talet. Man hade brist på parkeringsplats i stad och man tyckte att nu får vi riva den gamla kyrkogården och asfaltera och bygga parkeringsplatser. Men som tur var så demonstrerade folket och vi har nu fått en K-märkt. Och det är härligt för den används ju lite som en parkmärkt. Om Malmö varit en nation så vore ju detta vara vår nationalrätt, falafel. Här har vi en riktigt god falafel här uppe till höger där man kan sitta och vinka på de som åker bort. Hallå ja! Uppe i den fina fastigheten där som är rosa och vit så har vår gamla statsminister Göran Persson en gång bott. Misstänksamt nära falafelkiosken. Som Lena gör en stor statsminister. En sån sitter på katter, han sitter här. Han är skapad av en känd konstnär som heter Ulla Kajs. Kajs hade den idén om att om man är ensam i Malmö så ska man i alla fall alltid ha en liten katt att sitta efter. Det är därför vi har små katter, har små katter här på trapporna. Här uppe till höger så hade vi innan Massive Entertainment. Nu har de flyttat, jag tror de har flyttat upp mot Möllevång. Och Massive Entertainment är ju en av våra största arbetsgivare här i Malmö. Som jag sa innan, vi var ju en tung industristad. Men vi har nu utvecklats och blivit mer en innovationsstad. Och vår största export idag är ju videospel faktiskt och dataapplikationer. Av olika slag. Massive Entertainment är världsledare inom detta. Sankt Petri kyrka som sticker upp med sitt vackra kyrktorn. Det här är den äldsta byggnaden i Malmö stad. Den är över 700 år gammal. Och när den här byggnaden byggdes så bodde det bara 2000 människor i staden. Men man hade då redan då plats för 1500 personer. Så det, man kan tänka sig att kyrkan hade lite större inflytande på den tiden här.
Har ni spelat Candy Crush? Ja, lite grann. Där uppe gjordes Candy Crush och det är ju världens mest nedladdade mobilspel. Så det är vår största framgång här i Malmö, skulle man kunna säga. Det är vår största export just nu. Och här kommer turens sista bro. Har ni räknat broarna? Hur många var det? 27 broar. Då var vi tillbaka där vi började. Så jag ska alldeles strax lägga till. Innan det skulle jag vilja tacka alla som åkte med mig. Och be er vänligt att sitta still tills jag har dockat båten. Tack så mycket. Ha en bra dag.